Skål! Jag ska ta till mindre salt där. Det var för mycket salt i förra. Det smakade crap. Ja men hallå. Jag satt i sockerskål här. Så. Skål. Skål. Nej, det är inget bra. Skål. Det är sockerskål. Skål. Skål. Skål! Jag kan inte dricka tequila nu. Okej, skål. Du tog sjunde. Sjunde sorten. Och vi säger alltså skål. Skål.